God morgon. Hur står det till idag? Är ni utsövda? Ja, det är inte så många som ser den här filmen så här dags för all det. De flesta tittar faktiskt på kvällen. Så är det. Men nu är det morgon och på förekommande anledning höll jag på att säga igen så hade jag en diskussion med jag har ju sagt hur många gånger som helst att jag tycker att PK är det värsta som har hänt, och vi hade en diskussion om HBTQ och allt det här, könsdysfori. Vi skulle kunna vara så fundamentalt enkla att påstå, att mena att har du en Y-kromosom så är du man. Om du inte har en Y-kromosom utan två X-kromosomer istället så är du kvinna. Har du ett X och ett Y så är du man. Och då vet vi det, va. Och den tredje siffran i dina fyra sista siffror berättar då vad som har testats när du var nyfödd. Inte testats utan bevisats. När du var nyfödd så bevisades någonting. Och då fick du du fick fyra sista siffrorna efter ditt datum, födelsedatum, och så har du ett personnummer då som är ett registreringsnummer. Och de fyra sista och den tredje av de siffrorna avgör om du är bevisar eller förklarar om du är man eller kvinna. Har du en ojämn siffra så är du man. Och har du en jämn siffra så är du bevisligen kvinna då, va? Och så att det avgjordes ganska tidigt, för det är inga tveksamheter i den frågan. Och sen så kan det vara så här. Jag ska rita och berätta att vi gör så här. Nu ritar jag och berättar här. Jag ritar och berättar, hoppas ni ser. Det finns en linje här och en linje här. Och det där är man och det där är kvinna då. Och det finns män som är maskulina, manliga män. Sen finns det män som är kvinnliga som i sin attityd, i sitt beteende, så att säga. Och så finns det kvinnor som är väldigt kvinnliga i sitt sätt. Och så finns det kvinnor som är väldigt manliga i sitt sätt. Och den manligaste kvinnan är betydligt manligare än den kvinnligaste mannen. Och tvärtom, den kvinnligaste mannen är betydligt kvinnligare än den manliga kvinnan. Innebär inte att du har bytt kön, innebär bara att du är kvinnlig i ditt beteende, även om du är man, och eller manlig i ditt approach, även om du är kvinna. Och det här är väldigt enkelt, mycket enkelt, det är fantastiskt enkelt. Du byter inte kön för att du föreställer dig att du är det ena eller det andra. Och det, du skapar alltså inte nya egenskaper i din kropp. Utan är du den manligaste av kvinnor och har en livmoder så kan du bli gravid. Men är du det kvinnligaste av män och inte har livmoder, det innebär ju faktiskt det, så kan du inte bli gravid. Och det, vad är problemet med det här? Inget som helst. Inget som helst. Utan det som är, har gjort, skapat könsdysfori är PK. PK, politisk korrekthet, har inneburit att vi tillåter schizofrenin i det hela, va. Vi bejakar människor
som har förvirringen. Jag vet, någonstans vet vi, jag vet att jag är man, men jag har ett kvinnlig känsla, ett kvinnligt beteende. Kan inte jag få vara kvinna då? Jo, det är klart du ska få, säger PK. Ja, vänstern. Miljöpartisterna säger till exempel att det är klart, om du känner så är det ju så. Men det är fullkomligt likgiltigt vad du känner, för att vi vet vad du är, punkt slut. Vi vet vad du är. Men du får vara kvinnlig i ditt sätt även om du är man. Men om du, och du får tro på att du är kvinna även om du är man. Du får vara övertygad i det om du vill. Men om du kräver att vi andra ska föreställa oss din fantasi. Om du kräver att vi andra ska gå med på din vanföreställning. Då är du inte bara otroligt egoistisk, narcissistisk, utan du är dessutom schizofren. Och du är framförallt diktator. Om du ska diktera allas sanning eller efter din fantasi, då är du farlig för världen. Och diktaturer ska krossas. Diktatorer ska förgöras. Så att, men du behöver, vi ska inte hänga dig på torget. Vi ska inte hänga dig i det högsta trädet i skogen. Det ska vi inte göra. Det är lite olagligt. Men du borde få hjälp med din förvirring, med din schizofreni så att säga. Din personlighetsklyvning. Du borde få hjälp med medicinering och så vidare. Så att det är, PK har alltså inbillat dig att det är okej och att vi andra ska gå med på din förvirring, din fundamental korkade idé. Det är PKs fel. Vi ber om ursäkt, inte jag. Jag ber fan inte om ursäkt, för att jag har varit mot PK från första dagen. Det var det första gången jag överhuvudtaget fick nys om PK. Det var, jag gjorde en behandling på en kvinna. Det var ju länge sedan, naturligtvis 15 år sedan. Och hon hade börjat plugga i Lund. Och så sa hon där mitt i alltihop att vi pratade om hur det var i Lund och sådär. Hon sa att vi har börjat prata om någonting som heter politiskt korrekt. Och första stunden så kom jag på, nu jädrar går det åt helskutta med hela Sverige. Med hela världen. Med hela, om vi går på det här, då går det åt helsike. Så det var ingen tveksamhet överhuvudtaget. Det var inte frågan om. För det är långt, långt, långt ifrån ödmjukt att låta människor, att inte vägleda barn. För det är det handlar om. Att vi tror att din fantasi, din föreställning ska vi andra gå med på. Och det handlar ju om hur vi hanterar barn. Så att säga, PK ingår i själva agendan för förvirringen som råder. Men vi behöver hämta hem agendan för förvirringen som råder. Det där kan bli ett stort ämne. Det är som sagt stora massan måste separeras. Härska genom söndring. Vi måste separeras, vi måste liksom kastas ut olika detaljerade åsikter för att inte känna oss förenade på något sätt. För förenade människor blir obekväma för regering. Och regeringen innebär inte politik utan kanske regenterna. Om ni kommer ihåg det här Himmelska fridens torg. I Kina så handlade det om att
Falungong-rörelsen. Det Falungong är alltså en qigong-metod. Falungong. Mycket bra metod. Kraftfull, energetisk rörelsemetod. Men precis som yoga och tai chi så är qigong även en filosofi, en livsåskådning kan man se det som, ett sätt att se världen och så vidare, va? Och det här är urgammalt, det är flera tusen år före våran tideräkning som människan kom på att motion, energi i kroppen och rörelse förstärker din ande, din själ, din mind, vad heter det? Ditt tankesätt och din självkänsla och förstärker dig som människa överhuvudtaget. Så att, men Falungong är alltså en modell av qigong. Och då upptäckte regeringen, alltså partiet, det finns ju bara ett parti i ett kommunistiskt land, att Falungong-anhängarna var flera än i det regerande partiet. Och de vart för många. Så därför var de tvungna att bestridas. När jag var i Kina då efter det där så fick vi inte över Himmelska fridens torg till exempel, fick vi inte vara för många i grupp. Vi gick ju naturligtvis vi var väl 8-10 stycken. Men så länge vi gick, rörde på oss, så var det helt okej. Skulle vi stå stilla så vart vi informerade om att då kunde polisen komma och skingra oss. Så att det är liksom grundläggande för den som vill påverka människan måste få den stora massan att gå isär. Den måste få den stora massan att bli osams med varandra, så att säga. Och så är det. Så därför så ska vi hitta på en massa idéer om detta är absolut bra och detta är dåligt och så vidare. Och sen så ska vi bestrida varandra. Så de som regerar inte behöver bestrida oss. Knasigt är det. Det kan vara knasigt ibland. Men det är inte så farligt. Det är inte så stort det här. Det finns skillnader mellan män och kvinnor. Världens starkaste kvinna. Hon ser väldigt manlig ut. Hon är mycket större och starkare än mig. Och hon är fantastisk. Ja, världens starkaste kvinna drar kanske 340 kilo i marklyft. Eller 325 vet jag i alla fall. Men hur som helst. Den starkaste mannen drar 500 kilo. Och om vi skulle föreställa oss världens starkaste kvinna förhållande till världens starkaste människa, så kommer hon på 2000:e plats ungefär. Det är ungefär 2000 män som är starkare än världens starkaste kvinna. Och det är den där Y-kromosomen då som gör att testosteron är naturligt i högre mängd i mannen än vad det är i kvinnan. Och det avgör så otroligt många fysiska saker. Män och kvinnor har likheter, men vi har också olikheter. Och vi behöver, så som jag ser det, förstärka, bejaka skillnaden likväl som likheten. Att vi kanske skulle ha, om vi ska ha en Pride-festival, så kanske vi ska ha en hetero-hyllning. Heterodagen, där vi hyllar män och kvinnor som älskar varandra. Där vi hyllar kärleken till det motsatta könet. Där vi hyllar kärnfamiljer kanske. Där vi hyllar
typiska skillnader likväl som likheterna. Så vi kanske skulle lyfta upp det som är det vanligaste. För att det är faktiskt vanligast att män attraheras till kvinnor. Och kvinnor attraheras till män. Det är faktiskt det vanligaste. Trot eller ej. Även om den andra modellen, de andra modellerna får mest utrymme i vissa medier faktiskt. Men jag slår ett slag för heterosexualiteten. Jag slår ett slag för manligt och kvinnligt. Och jag hyllar skillnaden oss emellan. Och hur vi kan komplettera varandra. Hur vi kan stötta varandra och hjälpas åt. Så som man och kvinna. Och bejaka skillnader. Men också likheterna. Så lycka till där ute. Med er säkerhet inför vem jag är. Vem är jag i förhållande till nästa människa. Och lycka till med att inte lägga så stor vikt vid det här. Kanske för att gemene man tror jag bryr sig väldigt lite. Jag poängterar bara saken eftersom på förekommen anledning eftersom diskussionen var sådant. All kärlek till er alla.